Kenneth Perssons kvintett. Kenneth Perssons Kenneth Five. Kenneth Four. Svenska bopp-kvintetten. Bopparna? Nej. Sova. Men du, så står du ju inte här. Det var ju rymligare. Va? Du är väl för fan ingen blottare, va? Jag tänkte faktiskt försöka plocka hit Rock-Olga på barnens dag. Rock-Olga? Kan det vara något? De är väl snälla mot dig. Ja. Sven Klang är ju en rejäl karl, så... 50-talet, lördagsdans i folkparken, skumgummi under kjolar, myggjagare och pappmuggar med sockerdricka och renat. Sven Klangs populära kvintett spelar en tryckare. Trummisen Kenneth är metallarbetare, pianisten Rolf går i sista ring och vokalisten Gunnel jobbar som växeltelefonist. Saxofonisten Lasse från storstan Stockholm är ny i band. Att vara musiker är ett jävla helvete. Här har vi i flera år jobbat för att hitta en stil som går hem. Och sen så kommer du. En jädrans fisblåsare från Stockholm och har mag att sprida vilka jävla toner som helst. Sven Klangs kvintett. En 70-talsfilm om ett dansband i 50-talets Sverige.